Låna väskan. Så vad fint här det är. Ja, visst är det. Bara det att ungarna får växa upp i den här miljön. Hej där. Nya grannar ser jag. Du måste hälsa. Hej. Anita Törnblad heter jag. Och ja, Lundsson där med dammsugaren, det är min man, Roffan. Bodil, Munksås. Trevligt. Är det era ungar? Ja, det är det. Pojkar, kom. Hur gamla är de? Torbjörn här är 11 och Micke är 7. Elsa. Värst, så artigt. Erik! Vi är på väg till Eriks morfar på landet. Men Erik! Kom och hälsa på våra nya grannar. De har en pojke som är lika gammal som du. Hej. Hej. Tänk att pojkarna får växa upp här, som min man sa. Visst är det fantastiskt. Jo. Och din man? Jag är frånskild som många herrans år. Ja, jag förstår. Ja, nej, nu får vi ta komma iväg så inte morfar får vänta för länge på oss, va?